Digitalisering, det är verkligen buzzwordet i Almedalen. Och det där har vi såklart snappat upp, så vi har kört ett seminarium kring hur påverkar digitaliseringen IF Metalls medlemmars arbete. Vi tror att det bästa vi kan göra för att möta digitaliseringen, det är att se till att våra medlemmar får så bra kompetensutveckling i sina jobb som möjligt. För det är nämligen det som kommer att vara anställningstryggheten i framtiden. Det är givetvis arbetsgivarens huvudansvar att se till att man kommer igång med kompetensutveckling. Men även vi förtroendevalda i IF Metall bör vara med och trycka på att arbetet kommer igång. Och då skulle man kunna jobba med just valideringsverktyget för att starta igång och undersöka vad behöver vi för kompetensutveckling på just vårat jobb. Vad behöver varenda medlem i sitt jobb för utveckling?